Hey, everyone ready to get to the mainland? Yes. Ja, jag drar mot shoppen då. Start the plane. I just need to get to the plane first. Ska vi köra av, och hoppa av i din förra bas eller, Mickey? Jag tänkte inte hoppa av där för jag måste byta vapen. Ja, jag tänkte om jag kan få en goggle också, night vision. Ah, nu, det kostar ju cash. Det kostar cash. Ja, hur mycket ska du ha? 600 miljoner pann alltså. Ja, det har jag, vet du. Hur mycket behöver man för Fondues? Är jag allsamma in the cargo plane? Nej, jag springer som en stor neger dit oss. Pass på när helikopter. You're running like a big nigger. Ja. Yeah. Hej. Det är så många. Don't go yet. Nej. Jag är snart där. Jag är... Fan, jag är 800 meter från. Hej, Johannes. Pass på när helikopter. Ja. Mikey, where are you gonna go? I'm probably gonna go to my base. Okay, I'm gonna drop. Kommer en heli. Drop off me first. Det kommer en heli. Heli. Okay, we need to fucking go. Who is it? Get the name tag. Det är Freaks Ghost. Ska jag skjuta med PKP mot han eller? Just do it. Where is it? Jag är inte sju. Kom igen. Get the fuck in. Ja, jag är inte långt ifrån alls. De lämnar. Okay, get in! Someone's shooting! It's me. Get in the plane! Everyone in the plane now. Ja, 100 meter. Oh, that's it then! Oh, jag kommer, grabbar! James Bond, get in the plane! Yes, I'm coming! Russian... Oh, whoa! Russian James Bond is coming! Yay, get in plane! Let's go! Flygplan! Flygplan! Där är inte patrullen hela dagen. Luftens hjältar, här kommer vi. Luftwaffens hjältar! Get up! Jumper. Oh my god! Ooh! Dem skills! Krasch inte helikoptern som är någonstans. Där är han, helikoptern. Vi ska jumpa vid kameni eller? Oh! It looks like they crashed! No, they don't. I dropped you off. Just check over your house. Ja, Mickey, se till när jag ska hoppa dem. Okej. 320 kilo. Och det röker kort och bara. Is it a good plane? 330. Kort och röker. Max fart inte uppnådd ännu. Are we actually gonna jump this plane? I'm gonna try to... ...count it or something. Where? Hey, Jan, du ser jag på dörren. Jan. Jan, det är hotell. Where? Italiana. Oh, there's the people at Taviana too. Nej, inte Taviana. Det är vi och Fajnar. Det är folk som sitter. Ja, Micke, se till när jag ska hoppa då. Det är ganska långt kvar. 6,000 meters. Vad ska de göra? Oh damn, stämmer. Jag kommer att gå på. Ja, det är åt berg här, ja. Ja, damn, gud. Jag tyckte att fjällen var med större och större. Jag tog jag. Jävla kul, fan. Okej. Är det ut till helikopter? Ja. Ian, nu sa jag. Någon sa såhär att jag vaktar medan du minar. Bra teknik! Det var smart. Nu säger jag gaffet eller? Jag tror det. GG nu sa jag.
Men eftersom vi kan landa plan så landar vi det, så drar vi dit och vi restartar igen. Det kommer ett till fel. Nej, det kommer ett till. Till är ju knasset fel som handels. Fan, det är ju här som handels. Yep. Red, get ready to drop. Yep, I'm ready to... Säger du rope om Micke? Vi upp. Nu! Nej. Nu! Ja, jag hoppar. Helvetes fitta vad tjej. James Bond! Vi ska hela ungefär landa. Ah, fuck. I'm gonna land. Jag landar icke. Fly först. Jag vet inte fan vart jag landar. Ja, pussy. Jag kommer landa i trän. Motherfucker. Motherfucker. Jag måste börja sätta ut och piloten. Jag landar någonstans. Du Micke, var fan är du nu då? Sätt en utmärkt. Jag kommer upp till huset. Alltså är huset där uppe eller vadå? Nej, inte uppe på berget. Crash site! Vad styrter det att det är? Det här är mitt hus. Jag ser fan nada här, vet du. Jag är ute vid snön, ja. Jag tror det är bilen i den plats. Jag ser sån röd flack, eller sån gul orange flacka på mappen och jag flyr. Jag ser inte dig. Gå uppåt mot berget. Ja, jag gör det. Ja, jag springer uppåt nu. Oj. Åh, pass på. Del! Oj. Jag drack till fake. Hej, där är du. Där är ditt hus. Nice. Wooden shell där. Jag skulle dra till kus och vart tackar jag. Vänta, jag måste restarta. Jag har fått en bug. Gravestone bug. Ja, jo, jag med. Jag kan inte öppna huset eller någonting. Åh, fan, det flyr lat. Jag blir så jävla rädd. Jag har varit ond, vet du, på backen. Ska vi fly under den då? Vad fan stack Knusen hos oss då? Han bara gittade i placet, eller? När han skulle hålla. Ja, Tobbe låg ut sen. Jag skyddar dig medan du står här, vet du, bara jag är mitt ute i ödet. Ja. Så vi kan väl grilla ifall någon kommer. Hej, det är Björn. Vad hände med Gasol då? Dog han? Ja, han dog ju. Var han stack eller? Ja, han livade Skype i alla fall. Vad hände med Tobbe? Han livade Skype för du, han blev dödad. Han blev skitlack för att du inte vakta, som du sa. Ser du en bil nu? Ja, jag tog in en bil. Ja. Ja, det går alltid att blima. Lite otur där va? Fan, från mobilen där. Jag har 3000 med. Ja. Det går fort, vi klir i 340. Ja. Fan, kanske jag kan landa på jorden här. Nej. Och döda på någon som satt och dodat där. Ja, men... Alltså, jag har... Det är en kvar där, vet du. Men det står en helikopter här. Ja. Det är en flare här också. Two-Face heter den att stå där, Tobbe. Ska du reda? Yep. Okej. Go, go, go! Woho! Ja, men Two-Face tog väl helikoptern, tror jag. Ja, jag ser en andra. Jag ska göra det där. Jag ska pälla om det. Hette fan. Är du inne nu, eller? Landing, jag är ute pilot. Nej, jag tör inte. Dålig minne med det. Jag har också gravestone bug. Från webben, va? Men jag loggar ut sen. Jag behöver inte gå in i huset, behöver inte göra. Eller det kan jag göra ändå. Still en stack. Night vision, ska jag se någonting? Jep, jag är bakom det, ja. Nej, jag kan inte öppna dörren. Ta en liten stund. Är det någon i närheten? Nej, inte vad jag har sett. Jag ser en nada. Tjena, Tobbe. Tja. Vad tog du? Trodde du höll vakt, ja. Va fan? Jo, men jag hade lite saker att göra, Jurell. Jag bara, Ian, det står några vid ingången, så såg att någon flankade mig. Jag bara, okej, jag försöker lyfta och så bara sköta mig i huvudet. Jag är inne i ditt hus nu. Ja, jag dödade någon som stod och lotade ur det. Jävlar vad grejer du har, din galning. Jag snor en envy om det, okej. Gör den. Ty. Nice. Fy fan vad grejer du har här inne. Han bara kom sailors, alltså bara trappade en vinge i trä, bara dotter rätt ned och helt perfekt landning. Helikoptern blir inte en gång. Nej, flyer. Fyra blir lite.
Mm. Okej, okay, när är jag bort nu alltså? Så, challa bara. Ja, du sticker. Jag sticker. Mm. Kan du spela? Kan du spela? Ingen. Är det de förrädaren? Mm. Okej, okay, I don't have any space left. Ja? Jag syns att du hade fri till klockan 12. Move. Ja, okej. Okay. Jag ska flytta med. Ja, du sticker där. Gå ut och... Nu är Vebjörn. Vi behöver inte vara inne med. På... Larsik är Mattis. Var det någon bugg i huset eller vadå? Nej, det är hela risken har ju öppet. Han sa han är borta så blir han borta. Mm. Men jag har... Ja. Loggar du eller? Nej, jag har inte loggat. Jag är utanför här. Håll med mig. Jag väntar, jag bara ändra settings nu. Min Night Vision är buggar som jag hade massa på... Audio, video options. Är det kväll nu? Ja. Ja, det är nog kväll. Det är bra. Ja, det är kväll. Okej, jag följer efter dig. Nice. Winchester slaktar henne. Ja, fan vill du. Fan igen. Det var två pers, jag fick inte dem. Fan, försvann du nu då, Micke? Va? Ja, försvann du nu? Jag fick en package. Tvungen att checka mobilen snabbt. Jaha. Det var han som fick det. Du inte vart jag stack eller? Mm. Nej, ja, jag är tvungen att kolla mobilen samt det var någon som pep till. Ja, jag lootar efter lite saker, vänta. Du är konsumna soda, soda coke. Here we go. Here we go again. Ja, ah, där är du. 50 meter. Jag försöker ta Tobbe Snipersen tillbaks. Är du vid ditt hus eller, Micke? Nej. Fan, buggade du visat. Kön. Ska se, jag hör här maten bara. Nej, skönt. Det här är riktigt skönt. Ja, fan. Stäng upp till hus igen. Ja, jag är där. Two-faced var han som dödade Tobbe. Är han kvar där? Ja. Såg några åker iväg med en bil och trodde det var han. Så gick de och lootade. Ja, vi hörs sen. Hej. Hej. Jag är bakom dig. Det ligger en PKP där inne om du vill ha. Nej, det är lugnt. Jag får nu att ta med mig den. Har du lite stannagam eller har du något bättre? För jag vill inte ha en sån här ACOG vill jag inte ha. Det är så jävla jobbigt. ACOG? Ja, det är som man siktar. Alltså, det är inte sånt där som du har. Då. Jag har så jävla luffarsikte. Jag har ingen annan M4A1 eller någonting sånt. Okej, okay. Jag kör den här medans. Det är enda jag hade. Jag slängde bort min hollo. Ja. Det här är skönt i alla sikter bara. Jo, exakt. David. Ja, det här är ju också bra, men det är så jävla jobbigt med AK om man ska döda någon. Ja, i närstöd i alla fall. Ja. Ska vi dö upp till Jaroslav och titta läget, eller? Nu när vi ändå är här, kanske vi kan få lite kills. Har du åker bil? Ja. Jag ska bara kolla vad någon skrev. Hallå? Säg du. Hallå? Ja, jag måste, dra och handla, ja. Men jag har åker bil, för det är... Då loggar vi. Ja. North for Bylov. Jag loggar här.